Halland tillhörde ursprungligen Danmark, men låg i gränslandet, vilket gjorde att det var ständiga krig mellan Danmark och Sverige, och ibland kom även Norge med. Och det här gjorde Halland fattigt. Än idag kan man se vissa spår i den halländska matkulturen som kommer från danskt inflytande, men inte alls så mycket som i det rika Skåne. Fattigt var det även ända fram till 1600-talet egentligen, när det blev konstant svenskt, med undantag för perioden under Kalmarunionen, när det faktiskt hade ett uppsving. Det hände inte så mycket i Halland förrän på 1800-talet, när det blev inne med havsbad och kurorter. Och då kom hela societén från hela övriga Sverige och även utrikes ifrån och började hålla till på de fina kurorterna vid kusten i Halland. Och det här gjorde att vi än idag har väldigt bra restauranger och en konditoritradition i Halland som har kommit efter det. Närheten till havet har naturligtvis påverkat vad man äter i Halland. Laxen är faktiskt landskapets landskapsdjur, och även sill och annan fisk har dominerat. Men det finns också en del av Halland som är skogsbetäckt, därifrån man kan få bär och vilt. Och det finns en del som faktiskt är ett av Sveriges absolut bästa jordbrukslandskap, helt på samma nivå som Skåne. Det här har gjort att det blir en väldigt mångfacetterad, det blir en blandning i matkulturen. Allra mest känt är det kanske ändå för vegetabilier som pepparrot och fläder. Det här odlas och växer vilt. Idag är det enda professionella pepparrotsodlingen sker faktiskt i Halland i Sverige. Och strandkål och grönkål. Strandkålen växer vilt på stränderna, men halländska gästarbetare i Tyskland upptäckte på 1700-1800-talet, antagligen 1800-talet, att man i Tyskland hade mycket grönkål, att den gick att odla effektivt och att man kunde använda den istället för strandkål i de flesta recept. Så även om grönkål var stort i många andra länder, är det i Sverige just i Halland man alltid äter grönkål. Det är först de senaste 15 åren det blivit stort i övriga Sverige. Dessutom så har Halland faktiskt märkligt nog, av våra fyra kvarvarande storbryggerier med industriella bryggerier, så är det faktiskt två av dem som ligger i Halland. Både Appeltofska Krönlines, som kallas Three Hearts också under en period, och Falkenberg som idag är en del av Carlsberg. Så Falkenbergs julöl har vi här. Det här kändes som det perfekta landskapet att välja, ja, och mejeri, Kvibille mejeri. Det här kändes som det perfekta landskapet att välja om man ville ha en julmeny med kvibillig ost, med sill och lax, med grönkål, med julöl, med pepparrot och fläder. Allt det här juliga har vi skapat en meny av. Och vi börjar med rätt nummer ett. Det är en liten halländsk julaskett med Hallands fläder, som är ett brännvin, gravad lax. Det är en julsill enligt mitt gamla recept. Potatis, kavring som är stort i Halland, kvibel i cheddar och hollandaisesås. Väldigt gott, och till det dricker vi naturligtvis Hallands fläder också. Sen kommer den berömda långkålen till varmrätt ihop med skinka och lite potatis och diverse tillbehör. Och slutligen till efterrätt, dessert, halländska snöbollar, en sorts nötmaränger med en härlig smörkräm, kaffesmörkräm mellanut. Och så har vi lingon och lite pepparkaksglass till det också. Jag önskar en härlig advent och en riktigt god jul. Skål!